Ja, vad skulle du göra då? Döda Mufasa? Ja, exakt. Jag vet att ni saknar förmågan att förstå allra enklaste sak. Men trots att ni är mest en plåga, ska jag delge något i min smak. Ni har inte erfarenheten, inget begrepp hur man gör en kunglig entré, och jag är den som ni nog snart bör buga er för. Var beredd, här är chansen för livet. Var beredd på en stor sensation. En tid fylld av ära, det är ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra vad mästaren tänker. Belöning jag skänker, jag åtminstone lite berömd. Ett geni som har oanat rätt. Var beredd. Ja, var beredd. Vi är beredda. På vad då? Att kungen ska dö. Vad är jag sjuk? Jo då, snart är han dödens och Simba också. Bra idé! Vem behöver någon kung? Ingen kung! La. Idioter! Det kommer en kung! Men du sa ju... Jag blir er kung! Följ med mig! Och ni ska aldrig behöva vara hungriga mer! Ja! Kör till! Men sen bara som tack för senast, får ni uppdrag som ni klarar bäst. Då kan ni ta hem första priset. Bara lyd minsta ring som jag ger. För utan min kraft och min vishet är det följen utan er. Var beredd på en kung och en far. Var beredd på ett brott helt perfekt. Som noggrant planerat och väl regisserat. Ett nolla regerat, den tid som passerat. Men snart är den över, den kung ni behöver. Ska hyllas och visas respekt. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd.